Boris Lombana här, ÖSK reporter 2013. Står det här med legendariska Samuel Vovoa. Vad säger du om matchen imorgon? Det ska bli kul. Premiärmatchen är över. Premiärnerven är borta och nu är det bara att köra på. Hur känns det i kroppen då? Det känns bra. Vi har jobbat på bra den här veckan och det visar vi lite på träningen idag. Då. Det är full fart. Det piggar ben. Hur stor är chansen att ni slår Sundsvall imorgon? Och då ni? Är inte du med? Jo, men nu är jag reporter här. Okay. Alltså håller vi vår gameplan och går ut och kör 100% så har vi stora möjligheter, självklart. Mm. Vad säger du om Sundsvalls första match? Hade du någon koll på det? Nej, vi kollar lite på dem och det man har märkt av det är att de spelar bra. Mm. Det gör de. Mm. Sen, det är ju egentligen tre väldigt billiga mål som släpper in då, och jag kan ju förstå att man tappar suget lite när det blir såna billiga mål. Men det är ett bra lag och det är bra spelare. Mm. Ni har även en fantastiskt duktig mittfältare i det här laget som heter Mo Said. Vad har du att säga om den här personen? För han har väldigt bra kvalitet som mittfältare och det är kul att sitta där uppe på läktaren och kolla på när han agerar på planen. Så vad har du att säga om den personen? Alltså Minimi är ju riktigt duktig faktiskt. Snabb, teknisk, vårdar bollen väldigt bra. Är otroligt viktig för vår passningsspel och uppbyggnad. Så det är en spelare som vi förlitas väldigt mycket på att han ska lösa upp en massa knutar på mitten. Får jag bara fråga, du sa Minimi. Kan du utveckla det? Alltså jag har hela tiden sagt att det är en misslyckad kloning av mig. Tack så mycket.